Hej alla och välkomna till en ny lite video på min kanal. Idag ska vi kolla på det som alla har väntat på. Och jag vet inte, jag hoppas att det är, alltså om det är någon på den här kanalen som kollar på den här youtubern, då är ni lite för unga för att kolla på min kanal, kan man då säga. Tycker jag i alla fall. Jag har inte kollat på de här videorna, så att jag kommer reagera live tillsammans med er om ni inte har sett de här personerna. Så basically, det vi ska kolla på är en kille som heter Morgs. Om ni inte vet om det är, you're in for a treat. Han är basically en skriptad YouTube-kanal, men han gör allting så att det ska verka som att det är äkta. Ni kommer antagligen märka att det inte är så äkta under det här avsnittet av this is so fucking cringe. Så vi börjar helt enkelt med den här buying everything I touch blindfolded challenge. Det ni kommer också märka under den här grejen är att han använder väldigt mycket challenge i titeln. Det tänker jag att jag ska göra den här videon också. Jag kommer kalla den typ kollar på sjukaste videon challenge. Jag tänker det kanske gör att jag blir populär. Men vi börjar med den här videon i alla fall. Jag vet, som sagt, jag har aldrig sett den här. Helt ärligt, jag tänker fan inte dra ut på det här längre än den där svenska youtubern som typ drar ut på sina videos i 3 minuter med bara reklam om hans merch. Kolla! Alltså ni ska bara veta hur mycket jag älskar varenda en av er. Veckans första shoutout får vi göra prenumerera. Som ni ser, vad har jag på mig idag? Merch som ni hittar länk till i beskrivningen. Skicka bild till min DM att du köpt min merch. Gordon är en helt vanlig kille. Gordon. Ja. Där har ni det då. Det är att jag gör det här väldigt stressigt mitt i natten, så att jag ska jobba klockan 6 imorgon. Nu kör vi. It's £144. That's £250 more than for those. Okej, innan vi börjar, det här är ju typ någon slags intro-grej. Det är ju intressant. Är det bra att göra eller? Alltså ha liksom innan videon börjar att man bara, det här är det bästa för videon. Och vi hoppar lite. Mom, bank account will never be the same. Guys, as you know, it was just Christmas, and this year, my mom trolled me. She said I've been putting on weight recently. Och så att ni är beredda på det, han har en båt i sitt hus. Alltså en sån här foghorn. Så genom hela videon, minst 50 gånger kommer vi... It was Christmas, and this year, my mom trolled me. She said I've been putting on weight recently, so all she got me was a gym. Morgan, you've been eating a lot of chocolates this Christmas. I think you needed it. Today, I get to buy everything I touch with mum's credit card. However, Morgan, it's not going to be that easy because you have to do it blindfolded. Are you sure this is a good idea? Watch to the end of the video, guys, because I'm going to be... Okej, vi måste kolla till slutet av videon, för att annars missar vi ju bara en chans att vinna någonting här. Giving away some of the stuff that I buy in this video, and since it's the holiday season, there is a 15% merch sale right now at morgs.co. This is our... Nani? Va? Biggest sale ever, and it's only available until the end of the year, so this is the best chance to cop merch before the year ends. But right... Menar han då 2019 eller 2018? Har jag missat min chans att cop the biggest merchant in the world? In best Let's head off to the first shop. Att om jag går omkring med hans merch, det vore så jävla kul att köpa hans merch bara för att liksom... Nej, det vore inte alls kul. But guys, that is not how it's gonna go. I'm not gonna let Morgan destroy my bank account. I've worked hard for my money. All he's done is clickbait. So, I'm gonna pick the first... Undrar om hon faktiskt jobbar. Jag tror fan inte hon gör det. Jag tror ingen i den där familjen jobbar längre. De är bara med på hans lilla båt. Shop that we go to, and I don't think Morgan's gonna like it. 2 hours later. Mom, so where are you taking me then? Don't worry, Morgs, it's a really good shop. It's a surprise and you're gonna love it. Okay, guys, I apparently we're in the shop right now. I'm just gonna see. Ser inte mamman väldigt otaggad ut på livet liksom? I've got something. How close am I? You're close. How close? Just feel and find... Yeah, that's a good choice. I found something. Yeah, you'll like that. That'll be really handy for you. I've got the first item. Yeah. Right. Yeah.
Åh, det jag älskar. Jag så här, typ tiden det tog för mig att göra en sån där effektgrej. Det tog typ 15 år för mig att göra en sån där. And he's just come here and han har legit laddat ner ett font och skrivit wasted. Jag känner mig helt förstörd. I got something very very suitable for you. I'll put that in the trolley. Det är ju inte det det betyder. Jag vet inte. Det är ju att man lär sig köra bil. Det är då man köper en sån. Det är inte så att man köper en sån där och bara I'm a loser. Hit me with every one of them. Yeah, I'm blindfolded. I can't see. Sorry. Säger han och träffar henne hur lätt som helst. Om du inte kan se, då kan du för fan inte göra det där hur lätt som helst. Eller vadå? Kan du helt plötsligt höra nu? Eftersom du inte kunde höra förut. I apparently we're in the shop right now. Good choice. Guys, this is going really well. Morgan's... Förstå och se det här i affären, unfold. Det här, jag hade fan betalat pengar för att se det här. Nej, det hade jag inte alls. Så här måste det ju typ vara. Okay guys, this is fucking cool. Yeah. Oh my god. I can't see anything. Jag vet inte vad fan jag håller på med. Fan, hur gammal är den här snubben alltså? How old is Morgs? Okay, Morgs turned 17 2019. Han är 17 år. Oh my god. What's this? What's this? Oh my god, it's a Disney princess. I love Disney princess. I'm gonna put the blindfold on. I'm gonna try and find more princesses to get. Got the one you're after. Han står ju legit där. Så bara, I'm gonna try finding more princesses. Och så sätter han på och bara går, alltså, man kan ju inte vara så dum i huvudet att man glömmer var man är någonstans. Eller? Jesus Morgan, are you sure you want all of those? £10 each. It looks like I've got about 20 here, so... You perhaps... Alltså, undrar om man kommer se att de verkligen har köpt dem. Okej, det finns två alternativ. Man säger de där 10 dollsen, eller vad fan det var. De skulle ju absolut inte få plats där, förlåt. This is gonna be expensive. De startar ju för fan videon just där han är. Eller liksom, de börjar ju spela in där. Alltså för att ha någonting över huvudet så har han helt plötsligt blivit jävligt accurate. Ha! They haven't got any left, they've run out. Så han ser alltså ingenting, men på något sätt kan han sense att de är slut. Oh no, they're going up in price. Eller hon sitter ju och bara, ja, nu kostar det så här mycket. Ja, nu kostar det så här mycket. Och så här, om han nu är blindfolded och hon inte vill att det ska kosta mer, varför säger hon då att det kostar mer? För då kan ju han, det är så jävla ologiskt. That way it's up to and stop him. Come on. You're lucky. Every single watch in there was glassed over. I couldn't get in. I couldn't touch them. Ärligt talat, alltså helt ärligt, tror jag faktiskt inte att de får filma dig nu. För jag tror de är jävligt strikta. Alltså just Rolex. Det känns som att de verkligen inte vill ha en 17-åring som kommer in och håller på. Egentligen, jag kom på en grej nu. De skulle ju kunna göra så att de hade en challenge. Alltså att han har en challenge hela livet. Att hon betalar för hans grejer hela livet. Det vore ju jävligt roligt. Det borde han ju göra som en challenge. Mom pays for everything I do in life and I never grow up. Och sen en till grej, man ser ju inte att de har köpt någonting. Det finns inga videos på att de har köpt sakerna. De har legit bara lite påsar. Det kunde man ju för fan ha tagit med. Morgan, I'm really confused. What's this place you've brought me to? It's a supercar dealership. Ja, för alla som är 9-åringar. Det är ju så här ni ska behandla era föräldrar. Där har vi den. Där har vi den. Där är den gröna. Där är den där som vi filmar först. Den där var den där vi filmar andra. Det är legit samma grej två gånger. Nej, tre gånger till och med.
Fanns det bara 4 bilar att välja på eller? Mom, are you nervous? I'm very nervous. I've got my eye on a few that I like. Let's hope I can get them. 3, 2, 1. The blindfold is on, guys. This is it. This is. Hade han precis en countdown på att han skulle sätta på sig mössan? How much? 114,000. Oh my god, do you think I should go for it? Touch it. Touch it. Martin, touch it. Touch it. Ska vi se om man får se bilen då? Okej, så här. Man får ju för fan inte se att de har kört hem med bilen. De har skrivit på kontrakt. Vanligtvis, om jag skulle köpa en bil för typ, vad fan var det? 1,5 miljoner svenska kronor ungefär. Då hade jag väl för fan filmat när jag köper bilen. Jag hade väl typ, åh, här skriver vi på kontraktet och så här, boom, så här sjuka shots. Jag har då planerat ut det här i minsta detalj. De visar ingenting, de visar bara att hon har exakt 1,36 eller vad fan det var, cent, eller nej, jag kommer inte ihåg vad det heter. Och hur fan fick de exakt så att hon fick typ 0 pund kvar? Ja, då har vi kollat på det här helvetet. Och så här många sådana där foghorns hade han med i videon. Gud, jag tror jag kommer svimma av alltså. Tack för att ni såg den här videon. Om ni vill se mer sådana här reaction-videos på hans kanal, likea videon där nere. Och den här veckan kommer vi slå trending. Kommentera något sjukt snällt. Ja, jag vet inte. Ha det bra, vi ses när vi ses. Hej då!